Sims det är ju en projektkurs. Och då har vi ju haft 10 veckor på oss att med olika program samarbeta mot ett företag. Så vi har fått ett uppdrag från ett teknikus i vårat fall. De vill ha en lösning på ett VR-modul egentligen som de kan flytta och transportera och som man kan arbeta med självständigt. Det här är våran VR-monter. Så det här är det vi håller på att bygga under de här veckorna. Så vi har snickrat. Först har vi CAD-at. Vi har gjort 3D-modeller för att se hur de här ska kunna se ut. Och sen har vi liksom förverkligat det i verkligheten. Genom att såga och snickra och allt möjligt. Så man ser ju väldigt många olika detaljer på de här vita lakarna. För att det ska vara avskärmat. Och så har vi också en vägg i bakhand för att kunna sätta upp de här detaljerna på. Så det här är ju vår första prototyp. Så det här kommer ju vidareutvecklas sen till framtiden. Så det här är liksom förslag på hur det skulle kunna se ut. Vi från Nota Teknik har bidragit till att se till att vi har en interaktiv VR-miljö. Där spelaren kan helt enkelt välja olika spel. Just nu har vi lagt in 2 för att det är en prototyp. Men fler spel ska kunna tilläggas i framtiden. Då. Så spelaren kommer in, tar på sig headset, väljer ett spel och då körs det igång direkt. Avsluta spel och då kommer man tillbaka till den här VR-menyn som vi har utvecklat. Då. Så just nu är det här vår VR-miljö då, som vi har utvecklat i Unity. Och har vi lagt till Beat Saber och The Blocks. Spelaren ska kunna trycka på ett och spelen och köra igång direkt. Och sen avslutar man spelet och ska man komma tillbaka till menyn. Då. För framtida utvecklingar har vi bestämt att vi ska ha, nu ser den handen här, det är en sensor. Så håller man handen på sensorn, då ska det startas igång från början. Då. Tanken är att alla ska kunna använda det från 10 upp till 80, ungefär. Förutom att det är fantastiskt roligt och spännande och inspirerande att jobba med studenter för att de är väldigt drivande och man får mycket energi, så handlar det ju om att vi behöver få input i våran verksamhet och hjälp med användartester i våran utställning och våra stationer och våra upplevelser. Så för oss är det här jättevärdefullt att få studenters kompetenser både inom teknik men också inom design och inom datateknik då, för att få in kompetens helt enkelt i vårt företag. Ja, men ta möjligheten. Det här är ju fantastiskt roligt. Dels som jag sa tidigare, studenter som är engagerade och drivande och vill mycket, det ger ju liv i ett företag. Men man får också mycket teoretisk input. De kommer ju färska från kurser med ny modern kunskap som vi på ett enkelt sätt får in i vårt företag genom de här studenterna. Deras teoretiska modeller kan vi använda oss av när vi sitter och diskuterar hur utvecklingen ska gå till och hur vi ska lösa problem helt enkelt. Det har varit väldigt intressant för första gången och vi har lärt oss mycket om struktur, tidsplan, Gantt-schema, använda verktyg såsom Slack för att kommunicera med varandra. Ja, men det roligaste med projektet det har ju varit samarbete. Att få det här samarbetet dels med företaget, dels med olika program. Och så har det varit roligt att få ett riktigt uppdrag. Istället för att det är ett skolprojekt så är det verkligen en verklig grej, ett verkligt problem som finns. Och det är absolut det roligaste.